Nu är det snart dags för symposium, en spännande konferens här i Aula Magna vid Stockholms universitet den 8-9 oktober. Och vi har över 40 medverkande i föreläsningar, i seminarier och i workshops. Och vi kommer att presentera en mängd ämnen och frågor. Bland annat så kommer det att handla om hur vi kan stärka samverkan mellan lärare i svenska som andraspråk och i övriga ämnen. Kartläggning och bedömning av nyanlända elevers kunskaper. Och hur vi kan använda flera språk som en resurs i all undervisning. Och anmälan öppnar i mitten av april och vi märker redan av ett stort intresse för den här konferensen. Så vi ser fram emot givande och spännande lärorika dagar här i Aula Magna.